Ja, det här ser intressant ut. Man skulle kunna kalla den för Flärd för fyra, för det är faktiskt en fullvuxen bil trots att det är en sån här vacker sportkaross. Sen är det lite extra roligt att vi hittar den modernaste svenska 850-tekniken under skalet. Det betyder den svenska motorn, inget japanskt här inte, utan femcylinder turbomaskin, 240 hästar, framhjulsdrift, deltaaxeln ifrån 850, bredare, lite längre än den vanliga. Man skulle faktiskt kunna kalla den här bilen för en blondin med hjärna. Alltså väldigt vacker på utsidan, men begåvad under. Vilka är närmaste konkurrenterna till bilen som ni presenterar här? Ja, jag tror att man kan säga att det är våra tyska vänner, och det finns också någon i Japan som kanske mest konkurrerar med den produkten vi har bakom oss här nu. Det gäller väl ungefär hela vårt sortiment, att vi har våra huvudkonkurrenter i Europa, men det finns också några japaner. BMW-dödare som någon om den här, stämmer det tycker du? Ja, i USA tror jag att det kommer att bli det, för då är, där är Volvo starka. Actually it's very muscular. It's very pleasing to see this for the American market. I think it's going to do very well. It's kind of a surprise really coming from Volvo. It's much more sweeping than I had thought. Will it compete with the Japanese cars? Well, with some luck I think so. We have a different marketing strategy or marketing objects. I think it will surely be the Japanese smart products, I think so. Jag kommer att skriva att det är den snyggaste bil som Volvo någonsin har gjort. Också den dyraste. Också den dyraste, men jag tror nog att den är värd sina pengar.